Till dig som söker sommarjobb. En del av vår kommun är till för människor som behöver stöd för att livet ska vara värdigt. Personalen som vårdar, motiverar och städar behöver sin semester mer än någonsin. Därför är du som kan förstå andras perspektiv välkommen att söka sommarjobb inom vård och omsorg. Du kanske inte kommer få lika mycket pengar som på en fabrik. Men du kommer få möta människor som kan berätta om hur det är att leva när hela Europa går i krig. Eller människor som inte pratar med ord och vidgar din förståelse för andras villkor. Kanske kommer du få lära dig att rulla någons hår eller gå på fotboll i Borås. Det enda som är säkert är att arbetets mening kommer vara självklar om du anser att alla människor förtjänar en mjuk, hjälpande hand.